My name is Gediminas Urbonas. My name is Aaron Kip. Yeah, I'm Rob Lafrenet. I'm an artist. I have joint practice with my partner, Named Urbonas. I'm teaching at MIT. And I direct the Clydeson Artist Residency Program. I'm curator at the Arts Catalyst in London, England. Den 2-3 oktober anordnades för tredje året i rad samtidskonstdagarna. Årets tema var Fluid Encounters Between Art and Science. Bildmuseet i Umeå stod som värd och arrangemanget samlade runt 120 deltagare från hela landet. Konferensen som alltså fokuserade på gränsöverskridande samarbeten mellan konst, vetenskap och andra discipliner kunde bjuda på en rad intressanta föreläsningar. Bland annat Ariane Koch från Collide at CERN Artist Residency Program som berättade om hur konstnärer ges möjlighet att bo och arbeta på världens största partikelfysiklaboratorium i Genève. En annan föreläsare var Gediminas Urbonas från MIT Program in Art, Culture and Technology i Boston. Han gjorde en historisk tillbakablick på samarbeten mellan konst och vetenskap. Förutom enskilda föreläsare förekom också en rad spännande samtal och paneldebatter där de mest oväntade samarbeten diskuterades. Psykologer, filosofer, litteraturvetare och etnobiologer var exempel på forskare som i olika projekt samarbetat med konstnärer i skilda discipliner. Även en film visades. Barbro Schultz Lundestam berättade om hur delar av projektet Nine Evenings med bland andra Robert Rauschenberg och Billy Klüver av en slump hittats och restaurerats. De ditresta besökarna, konstnärer, kuratorer, museipersonal och pedagoger kunde efter 2 fullmatade dagar bocka av drygt 15 programpunkter. Josh Blanc Vonton. Alle a eu tutti mai che ho parlato. Yeah,